Så, jag börjar med att dela alla termer med 8 för att kunna använda mig av lösningsformen. Sådär. Och det jag får fram här nu det är z kvadrat minus z plus eh, två åttondelar. Det är det samma som en fjärdedel. Det är lika med noll och så kör vi lösningsformen Så z är lika med halva koefficienten före z. Och här så står det ju en etta egentligen. Så hälften av 1 eller hälften av minus 1 och det blir eh, minus 0,5 och så byter vi tecken så blir det plus 0,5 där Plus minus kvadratrot är 0,5 i kvadrat. Det är 0,25. Och så sen är det minus en fjärdedel. Och en fjärdedel det är detsamma som 0,25. Så här får vi att Z är lika med 0,5. Plus minus kvadratroten ur 0. Och kvadratroten ur 0 det är 0. Så jag har två lösningar som är lika stora. Sådär. Jag får alltså en dubbel rot.